Och vi är i Rom. Nu kom vi precis till lägenheten, så ska jag göra det obligatoriska. Jag ska visa er hur vi bor. Välkomna in till mitt lilla enkla boende. Det första ni ser, bord, stolar. Lite enkelt har vi köket. Fina plattor, ugn. Vi har till och med diskmaskin. Det har vi inte haft innan på de andra. Nej, så det blir nice. Ja, och sen här i lite städgrejer. Ja, grytor, lock, allt sånt här. Kaffe. Och vi har vinglas här. Ja, det har vi. Men det hade vi inte på första. Så, så kommer man in här. Toaletten. Jag vet att ni kollar här inne själva. Bidé och gå upp. Kan jag gå upp och använda? Vad vill han ha? En toalett, handfat, spegel. En stor dusch. Här kan vi hänga handduken. Ja, stor dusch. Det är nice. Sen här. Hur mysigt. En liten balkong. Ja. Så man kan ta lite frisk luft. Och sen här inne. Tvättmaskinen. Fräsch tvättmaskin. Ja. Nice. Ja. Och sen så kommer vi in här. Har vi tv. Sängen. Vi har bäddsoffa. Och sen har vi kylskåp och frys här inne. Men alltså kolla, det är fint och det är... Det blir jättebra för oss. Det har ju sån här, alltså så här. Alltså det ligger precis, eller nära tågstationen och liksom, vad säger man, bra ändå gångavstånd till stan. Det är inte mitt i stan, men det är ändå... Nej, men här är det ändå så här fint. Man verkar, alltså det är lite så här utanför, man säger. Men ändå så finns det en massa restaurang. Lite personligt. Så, ja. Ja, så ja. Att... Så det är så här vi bor. Och vad ska vi göra nu då? Nu ska vi... jag bara lägga ner packningen. Sen ska vi gå och handla. Mm. Lite. Och sen ska jag sitta med era videos som kom ut idag. Om Salerno. Ja. Och... får se. Ifall det är någon frisörsalong kanske jag klipper mig, men jag vet inte. Eller dra in till stan och fixa lite grejer. Ja. Kanske vi gör. Mm. Vi får se. Yes. Det blir bra. Ja, så då syns sen. Ja. Ciao. Så, nu har vi varit och handlat och vi har käkat lite. Så nu tänkte vi be oss in till city. Till stan och kolla, ja. Vi funderar på, oj, vänta. Ja, vi funderar på att kolla lite affärer och sånt. Mm. Det är det vi ska göra. Så nu har vi varit och köpt bussbiljetter. Så vi ska ta bussen in till city. Nu kommer bussen. Då har vi hoppat av båten. Jag menar bussen. Och nu ska vi in på lite affär och sånt. Jag tror vi är på, ser du det står Via del Corso. Kan det vara gatan? Ja. Det här verkar ju vara någon slags shopping... Ja, det här är shoppinggatan. Så om ni ser den. Den ligger ju på alla affär. Ja. Via del Corso. Via del Corso. Ja, här är lite mer shoppinggatan. Men nu ska vi bara in och kolla lite affär och sånt. Vi är på H&M. Fint H&M. Fyra våningar här H&M. Ja, det är storstad. Då har vi kommit hem från stan. Vi kollar bara lite snabbt i några affärer. Ja. Och nu ska jag sitta med och redigera lite. Och sen ska vi äta lite. Det är väl det vi ska hitta på ikväll. För mat så kommer jag att gå upp i tre. Tjena. Hallå. Nu sitter vi vid gaten ungefär. Nu har gått igenom alla säkerhetskontroller och checkat in väskor och allt sånt. Så att nu väntar vi bara på att få boarda in på planet. Och under tiden nu så sitter vi och tar oss en välförtjänt drink.
en stadig jävel så att säga. Ja, det kan vi behöva nu. Vi har faktiskt dygnat. Vi går in i dygnet nu. Så att det har varit långa 24 timmar för oss. Men snart är vi hos Rebecca och Gustav i Rom. Och nu livar vi upp vloggen lite. Nu åker vi. Så skål hörni. Skål. Okej, vi sitter nu på planet. Flygplanet. Satt oss vid våra säten. Vi vet inte om ni hör oss så mycket, men ja, vi är på planet nu. Ja, vi är på planet nu och vi är snart framme. Nu har vi landat i Italien. Yay! Och nu ska vi gå och hämta väskorna. Och sen så blir det att ta tåg till där vi ska bo. Och där kommer Rebecca och Gustav möta oss. Woo! Vi är så slitna. Kolla, nagellackor det. Yep. Så vi hörs om en stund igen. Ciao. Ciao, bonjour. Nej, det är för fan. Okej, vad ska vi göra nu? Okej. Det är torsdag morgon. Torsdag morgon den 14, va, eller något sånt där? Ja. 14 oktober. Och nu ska vi till tågstation. För Peter och Ogge kommer snart med tåg. Så, de är äntligen här. De är äntligen här, ja. Så nu är vi på väg dit. Och ja, bara ska möta upp dem. Så. Spin till tågstationen. Så nu har vi fått väskorna, tagit tåget utom till Rom i, vad heter det? Tamina. Ja, någonting helt enkelt. Så att nu har vi kommit hit och nu väntar vi på att Gustav och Rebecca ska komma och möta oss. Och nu får vi äntligen träffa dem. Yippie! Så vi ska bara se ifall de hittar oss. Okej, nu är vi på tågstationen och väntar på att Olga och Petra kommer. De bör komma om typ 5 minuter eller någonting. Ja. Då får vi se när de kommer då. Där borta har vi nötterna. Nötterna som hittar på egna grejer här. Hallå, Ogge. Utslag i hjälte. Som så gott, lilla gubben. Välkommen till Rom. Nu är vi i nattköpan. Kanske ska jag hända matchtröja. Vi får se hur det blir. Just nu så är Ogge inga tester. Och vi måste få se sen. Men idag så har vi bara varit och mött Petra och Ogge på stationen. Sen har vi bara varit hemma och druckit lite vin och bara tagit det lugnt. Ja. De har fått vila lite. Och nu ska vi vara i stan och kolla lite affär och sånt där. Ja. Det är lite det som händer idag. Kul. Cool. Ja, vi är snygga, Ogge. Tycker du det? Ja. Ni är så söt. Nej. Max, passa det. Jag ska köpa parfym. Jag ska köpa parfym. Det är DVN. Versace Eros. För halva priset? Ja. Recommend. Vi var ute i stan. Och Peter var lite trötta så vi drog hem nu. Så vi ska bara, men vi ska med in till stan liksom. Jag bara skulle kolla in läget lite. Men jag köpte med en parfym. Det fick jag. Och nu ska vi till affären och ha lite mat. Så vi ska ha nu. Hey. Har du sagt att vi ska handla? Ja, vi ska handla. Ska vi till Toris? Ja, yeah, men nu ska jag ta en takeover. Ja, August takeover. Tjena allihopa! Nu vloggar jag här i Italien. Rom. Och vi går här på gatan. Nu ska vi handla mat. Ja, nu ska jag handla lite öl och chilinötter. Och jag är känd. Och ansiktsmaskar vi inte har ute. Nej, arrivederci.
Vi har handlat på Todis. Vi har handlat på Todis. Fy fan, hon ser visst mig. Var den äcklig? Ja, hon har också små för köper du skit. Vad är det? Oj, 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 oj. Är vi i Rom? Ja. Vi ska ut på stan. Och se lite, se vad det är som... Fontänen, spanska trappan. Var det där, någonting mer? Nu ska vi vara lite äkta turister idag, eller hur Petra? Ja, gå koppla lite. Vi ska kanske kolla in det gamla vattensystemet också. Oj, intressant. Här sitter ju pissmål. Vi ska in på Lazio-shop. Här har vi den finaste butiken i Rom. Skogge handlar matchtröja. Köp matchtröja. Väldigt sexig är den. Se vad jag har köpt. Nej. Snyggningen. Oj. Oj. Ska du ha den imorgon? Oj. Den här ska jag ha imorgon på matchen. Nej. Den är inte och Lazio. Okej, vad ska vi nu hörni? Nu ska vi gå och sätta oss och ta oss en glas vin. Okej, trevligt. Ta oss en god stadig. Mm. Ja, vad med då? Och leta lite vad vi mer kan kolla runt innan vi går till fontänen. Ja, och sen ska vi spela in en TikTok. Ja, just det. Ja. Ja, just det. Nu ska vi ta någonting att dricka här. Jag tror att det är till det här och så kan man välja typ. Jag tror bara ta en nastrozzoro. Är det det? Vad är det? En öl. Vad ska du åka? Jag ska en öl som är 0,4. Sätt lite. C-A-L. De här två har inte bestämt sig än. Vi får se när ölen kommer. Och här har vi en liten öl här vi tog. Skål, skål, skål. Skål, skål. Och 180 spänn för det här lilla glaset. Ja. Det borde vara värt. Nötte. Skål, men. Ah, thank you. Oh. Var den god? Men gud, ska ni orka den? Svindom. Nu ska jag och Gris köra en tävling som dricker upp den snabbast. Kommentera vem som vinner. Vi ser ju vem som ligger under. Eller vad säger du? Det är en av de andra njuter. Säger du? Kom igen då. Och sen väljer du faktiskt. Skål. Skål. Klart det här svullet har datt i sig alla själv. Kolla vilket svull du alltså. Vilket svull. Inte jag. Jag är en fin drink. Vem förlorade? Vem förlorade?
Jag njuter av min. Okay. Njuter du av din eller? Ja. Och slut en halvtimme sen. I'm the winner. Jag vinner yes, den här. Yes, yes. Ja, okej, okay, sådär. Nu är vi druckit och går öl. Och vin och käkat lite jordnötter och chips och det. Så nu ska vi till Fontana di Trevi. Som ni säkert vet vilken det är, men ni kommer få se det här också. Jävla nöt. Och här gör vi typ okej. Oj. Okej, vi har lite folk här. Nej. Holy fuck. Vad är det mycket folk? Här är Fontana di Trevi. It's grand. Det är mycket bildtagning här nu i fontänen. Så nu håller vi på att ta massa bilder här. Peter är då modellen. Även den här fina statyn. Nej, vattenfall. Wow! Jag vill ha nu. Här står han. Kingen in action. Arrivederci så att säga här i torget. Sådär, då vi var på McDonalds och har ätit lite. Och nu ska vi till H&M och shoppa lite mer. Så, syns vi på H&M sen. Ciao! Okej, nu ska vi in på H&M och kolla efter en jacka. Så jag hittade den var snygg, men den hade inte min storlek, så se om jag har fått tillbaka den nu. Så nu blir jag in på H&M. Hoje. Me chama Pelle Oskar. Don fel hologe. Mongot. Okej, ges testa en. Vänd dig om lite. Det var jättefin tycker jag. Ogge, vad säger du? Hiss eller diss? Hiss. Hiss. Jag säger också hiss. Den ska vara lite större. Ja. Nu har jag bara tittat ut också. Ja. Det ser inte ut. Det gör den. Ogge, hittar något fint. De har jättefina kläder här. Och luva. Vad tycker ni? Jag ser den. Jag tycker den är jättefin. Ta den här. Det tycker jag. Oj. Okej, och vad fin den var. Wow. Den här snyggaste. Jag tycker typ den var finare färg än den här. Den var fet. Den var det. Den kan du också ha till beige byxor, men jeans också, och du vet svarta byxor. Jag ska testa. Och vi t-shirt under också, ja, fint. På Holixarna. Vad är era köp? Oj, fint. Snyggt. Snyggt. Sådär, Nötte. Nu är vi slut. Nu ska vi på väg hem. Det kan bli en överraskning. Vi ska fira Petra. Jag vet inte om hon ser en överraskning. Så det är väldigt små buss kommer bara. Du måste inte ha den här. Sant. Jag väntar. Ses vi sen.